Vi är väl egentligen med Yamaha som lite uppdrag att ta hand om Nya Zeeland och Australien. Bygga ordning racehojar till dem och verkligen njuta av varenda minut. Hur många är det som kör Yamaha för Australien? Det är 4 stycken från Australien. Mm. En tjej, 3 killar. Mm. Alla riktigt på hugget. Mm. Och sen har vi 3 från Nya Zeeland. Då. Så det är 7 hojar du har fixat i år? 7 hojar, ja. Det har varit lite att göra, va? Nej, de är så bra från början. Så det är ganska enkelt. Kruxet är ju att hinna med besiktningar och allting. Mm. För Yamaha, allting är ju slutsålt i hela Europa. Mm. För de går som solsken hojarna, för precis alla vill ha dem. Och så det har varit svårt att få tag i, så där kommer någon från Slovakien, någon från England, och det är lite olika så här. Mm. Mm. Men allting har gått jättebra. Och sen har de hyrt in dig då, och står här under dina tält. Ja, de sa det att de måste ha någon att skratta åt också, så de blir lite glada här nere. Nej, det är faktiskt jätteskoj att de frågar. De säger att vi vill ha bra uppbackning, för Six Days är jätteviktigt. Vi svenskar kanske, det är inte lika viktigt för oss med Six Days, men det är verkligen alla förare 100% taggade och ger allt för att komma med i lag och även betalar en stor del själva. Och det är en jätteviktig grej i Six Days för dem. Och det är det väl så sett för oss alla, men det blir nästan ändå roligare när de hör av sig och säger att snälla, fixa det. Vi vet att ni har bra hojar, bra uppbackning med allting, så snälla hjälp oss. Är det liksom några privata kontakter som gjorde att det kom från början, eller var det genom Yamaha? Nej, det är väl Yamaha. Ja, dels så känner vi är lite kompisar, teamchefen i Australien och jag, och sen när han och George Coppins som körde cross-VM för länge sedan, han är lite boss i Nya Zeeland och de är bra kompisar, och sen funkar det lite så hos Yamaha, jag vet inte hur det är hos andra, men här är alla länder en stor familj och vi jobbar ihop, hjälper varandra oavsett om det är VM motocross eller om det är Enduro-VM eller om det är Six Days, om det är Europa eller Australien, det är alla är en familj, pushar varandra, hjälper varandra med input från tester, vad funkar bra för er, vi gör så här, och så det är jätteskoj faktiskt. Och sen är det faktiskt lite svensk representation i lagen också, även om det inte är Yamaha. Ja, det är det. Jätteskoj. Det har ju blivit även deras hela trofé, junior och tjejlag. Så vi har ju, det är ju lite tråkigt på ett sätt att dela upp, här är Yamaha, här är vi. Ja, precis, för Emily och några till står där borta då. Men det är ju enda sättet att göra. Ja. Men sen käkar de alla tillsammans. Ja, alla, det är ju som en familj annars, bara att utåt sett då, så är det lite separerat. Men det funkar ju så allting idag att vi kan ju inte ha en fel färger in hos oss. Så. Nej. På samma sätt som de andra förarna kan inte stå här inne. Nej, och även om de säkert vill jättegärna. För jag tror alla älskar den här blåa färgen. Nya Zeelands chanser är väl kanske sådär, men Australien har ju verkligen chans i samtliga 3 landslagsklasser. Tror du att det kan bli något guldfirande här under tältet? Ja, det hoppas vi naturligtvis. Det är ju därför vi har åkt hit, och det är ju därför alla är så taggade och går och peppar varandra, och det är jätteskoj faktiskt, och det är skitskoj att vara en del av det här. Mm. Om du skulle stå mellan Australien och Sverige på lördag, vad ligger sympatierna då? Jag vet inte, vad det är lite klurig fråga, men här blir man ju lite som en familj, vi som jobbar ihop. Och man vill ju verkligen att det ska gå bra. Men samtidigt, svenskarna, det vore ju skitskoj om de kunde göra bra också. Sen är det nog lite så att Australien kanske är lite, deras förare är lite hetare. De har lite annan mentalitet. Här käkar man taggtråd och rått kött till frukost. Och
det gör vi inte på samma sätt i Skandinavien nu längre. Men jag tycker det är jätteskoj att vara med. Vi ser fram emot en rolig vecka med mycket bra racing. Ja, inte bara denna veckan utan varje vecka. Stora Yamaha tält där borta. Ja. Det är ju typiskt att du inte kör Yamaha. Ja. Det var ju att jag inte kör. Hade du chansen att få stå för om du är ett Yamaha tält på sist? Precis, så valde jag att byta istället. Jaha, men hur är känslan första året för Australien? Jo, det är bra. Det är lite annorlunda, känns lite annorlunda att det är med ett helt annat land, men väldigt roligt. Mm. Är det några skillnader, eller liksom, alltså, om du jämför förberedelserna som ni har gjort nu jämfört med när du varit i Sverige innan? Ska jag vara ärlig? Svenskarna är väl mer organiserade. Nej, men det har funkat bra. Bara försökt göra det vanliga och sen försökt styra upp sakerna här då eftersom containerpriser och allt har gått upp så mycket. Och man inte vet när det kommer fram, så valde de inte skicka någon container, så vi alla har fått fixa grejerna på plats. Och det har ju varit rätt mycket jobb med det, men jag har haft extremt bra hjälp från sponsorer och hjälpa till att jaga fram grejer. Så det är väl faktiskt det närmsta jag någonsin har kommit min egna hoj på ett six days i alla fall. Så det ska bli riktigt kul att få köra nästan sin egna hoj. Mm. Och då är det en KTM 250 eller? 350. Så jag kör 350 i Australien med. Så det blir en KTM 350. Mm. Skiljer de sig mycket de australiensiska modellerna då mot de europeiska? Inte mycket, nej. Det är i stort sett samma hoj. Jag tror lite andra tenboxar, men ja. Jag har hållit på och testat emellan den jag kör med i Australien, för jag har gjort om tenboxen där. Så jag kommer att bära med mig båda, tror jag, så att jag kan växla lite. För jag har inte helt hundra på vilken jag vill köra med. Hur mycket har ni hunnit gå nu i veckan då? Jo, jag har gått allting och kollat över de proven jag tyckte jag behövde kolla över igen. Så jag känner mig rätt så bekväm med proverna, så att jag kommer ihåg dem. Och de som var väldigt öppna, och det kände jag inte att jag ville slösa så mycket energi på, för jag var sjuk hela förra veckan, så känner jag att jag behöver spara lite energi för det. Så. Men det är vissa väldigt tekniska, så det kommer bli intressant att se hur bra de håller med, men jag tycker det ska bli kul. Hur känns formen då? Jo, det känns bra. Som sagt, jag var sjuk förra veckan, det var väl inte optimalt, men och det var lite grejer som har hänt tidigare år i Australien som man fortfarande försöker komma tillbaks från. Jag har haft lite problem med virus och sådär. Ja, jag åkte ju på Epstein-Barr och dengue fever, så båda två, så det var ju inte så roligt direkt. Ja, det var det värsta jag varit med om nästan, det var värre än skador. Så ingenting i kroppen funkade, jag kunde inte gå vissa dagar, svällde upp. Och, ja. Men du har kunnat köra alla tävlingar eller? Mm. Jag kom ut från sjukhuset dagen innan Nationals, så körde jag Nationals bara för att försöka rädda några poäng. Så kunde inte fighta som vinst eller något, men bara för att rädda poäng. Så. Sen har jag bara försökt bygga upp immunförsvaret igen och försöka komma tillbaka, men det tar ju tid. Men nej, jag tycker på testbanan det så kändes det väldigt bra, så det är bara att försöka hålla i och äta. Vad tror du med era chanser då? Jag tror de är rätt så bra, men USA kommer bli tuffa. Mm. Men annars så tror jag vi är rätt så starka. Mm. Du har varit med och kört ett par sikter, så Jessica har varit med och kört många. Ja, det här är hennes tionde. Så vi två är ju rutinerade. Ebony är hennes första, men hon är väldigt duktig på extrem, så jag tror inte hon kommer ha några problem att ta sig igenom det. Nej. Så nu när alla tre räknas så är det ju det som gäller, att du måste kunna ta dig igenom det. Så det kommer nog bli lite intressant i vissa tjejlag, tror jag, nu när alla tre räknas. Så det är lite roligt tycker jag, att det blir på samma villkor, så blir lite tuffare. Men det är också svårare för en annan, man måste se till att allting, hoj och allting, kommer igenom och en själv, så inga omstarter. Så jag vill bara hoppas att man har lite lycka med sig också, lite tur. Blev du förvånad när du fick frågan från Australien? Eller? Ja, det blev jag väl, för att jag har ju visat intresse förut också. Mm. Mm. Men, du har visat intresse? Mm. Ja. Mm. Jag har visat mitt intresse förut och sagt att det skulle vara kul att köra för dem. Mm. Eftersom jag har haft dubbla medborgarskap i några år nu. Mm. Men ja, så jag trodde inte riktigt att det skulle bli vald i år, men så det var kul när de sa det, för det kändes ändå bra, för de
har ju ändå vunnit så många gånger att man, de tyckte att man platsade på laget, så det var kul. Stort lycka till i veckan. Ja, tack så mycket. Det är sista dagen idag med besiktning. Race börjar imorgon. Hur många har ni fått in? Vi är nog på en 520 någonting just nu. Så det är några stycken. Vad är det ni gör här då när de kommer igenom? Vi kontrollerar lyse, bromsljus, ljudmäter. Vi kontrollerar regplåt, regpapper. Vi märker ram, hjul, ljuddämpare, motor och byta. Ja, det finns ju vissa regler som säger att vissa delar ska vara märkta som inte får bytas. Mm. Händer det att folk försöker? Ja, ja, väldigt ofta. Tar ni dem då? Det händer det också. Så att, vi har ju folk ute på varje service och i stort sett på varje prov som kontrollerar att märkningarna är där de ska vara. Hur många är det som inte tar sig igenom första gången då, ungefär, som får gå tillbaka och fixa till någonting liksom, vad det nu än kan vara? Vad det gäller cyklarna så har det varit väldigt lite, det är lite ljud och någon som har glömt om papper och lite sånt där, men inget allvarligare så. Men vi har problem med axelskydden, de håller inte kraven. Nej, det vet jag, det var lite samma förra året också, eller? Ja, ja. Det är mindre i år. I förra året tog vi 93 stycken på 650 förare, så att det är alldeles för mycket. Men många har lärt sig, så att i år har vi väl kanske 20 än så länge. Så att det är, men det är inte över än, vi har ju Sydamerika idag och de har ju inga krav på axelskydd och sånt där, så att det är lite blandat. Vad sen under veckan då? Vad gör du då? Jag är här i working area, kontrollerar att det är föraren som meckar, och sen blir det ut och på servicer och ut på prov och ja, följa förarna och kolla att cykeln är riktig. Ja, precis, precis. Och just nu då, du sitter här, det kommer rulla fram någon hoj här snart kanske, vad är det du gör? Precis. Jag monterar plomber i naven för att göra det lättare för oss när de kommer in och ska gå i mål. Likadant under dagarna. För att bli hjulet skitigt så är det jättesvårt att se märkningarna. Då har vi satt på en plomb, en plastbit på, så vi kan se enkelt. Lite grann för att underlätta. Plus att det numret som är på plomben har ju vi uppskrivet. Så det tillhör ju den cykeln. Så det är inte bara byta hjul. Nej. Hur många är ni som är här och jobbar liksom nu under besiktningsdagarna? Vi är väl 8-9 stycken, så vi skulle kunna vara fler, men de hade inte fler. Nej. Men det rullar på bra. Ja. Chilla mest. Nej, vi har väl gått till mesta nu. Vi har ett prov som vi startade med på imorgon bitti då, som vi var en vecka sedan vi gick sen, så vi tänkte ut och checka lite och kolla om det är något som ändras, men troligtvis inte, för det var en platt gärde så det har inte hänt så mycket. Ja, det var det med massa flygvaror då? Jajamän, det var lite halvbösigt att gå. Är det ännu viktigare att vara noggrann med att gå proven på ett 6-day sen på en bit? Ja, jo, men det är det. Sen kommer man ju, som nu då, vi har ju 13 olika prov att gå. Men man kommer inte ihåg alla ändå, men det är ju viktigare att försöka liksom, eftersom vi har mindre tid, mer tid att gå, men fler prov att gå också, så är det ju mindre tid och mindre gånger vi kan gå dem. Så att man inte kör dem så många gånger heller? Nej, typ som dag 5 så har vi ju 3 prov som vi bara kör en gång liksom, så nej, absolut, det är ju viktigare att försöka vara liksom noggrann med det hela tiden, men sagt, man kommer inte ihåg allt ändå, men man... Lite nya förutsättningar för dig under sommaren? Amen. Berätta lite vad som har hänt. Nej, jag bytte upp mig till Fantix Fabriks team innan Slovaken.
Så nej, det är jättekul, absolut. Cool erfarenhet också, absolut. Och sen så kul att kunna prestera nästan direkt som ung då, helgen efter. Mm. Ja, precis. För det var ju din bästa VM-helg hittills. Kan man lugnt säga. Var du förvånad? Ja, det var faktiskt långt över förväntan. Efter Slovaken så hade jag rätt tufft. Kanske inte jättemycket tid på nya biken så sett, men fortfarande rätt långt efter de som var i toppen. Men det var kul att kunna vända det och visa att man har farten och få ihop en hel dag i Ungern. Sen även båda dagarna då. Så det var riktigt skönt. Att du får en sån chans av fabriksteam under året, båda gått in för nästa säsong också, eller? Ja, vi har ju snacket uppe och jag vet ju att de är sugna, men som fortfarande har jag inte fått något förslag, men det kommer nog inom någon vecka. En bronsmedalj förra året på Six Days, du och Max och Ljungström då, nu i Semb in istället för Ljungström som har växt ur. Jag antar att ni vill förbättra den medaljen. Självklart vill vi det. Målet som sagt är ju ett guld. Vi har väl räknat ut ungefär vilka som är största konkurrenterna, men, och det är ju Frankrike såklart. De har ju varit sjukt snabba i år. Men har vi alla bara bra vecka så finns absolut möjlighet att kunna slå dem också. Förutom Frankrike, vilka ser ni som era största konkurrenter? USA absolut. Australien också, alltid snabba. Och sen Italien, de kanske inte har toppat lag, men de är fortfarande med liksom. Men nej, det är väl Frankrike, USA och Australien som de är största hotet skulle jag säga. Stort lycka till i veckan. Tack så mycket.